Hjärtligt välkommen till Funktionsrätt Stockholms län. Funktionsrätt Stockholms län är en paraplyorganisation för 44 funktionsrättsorganisationer i Stockholms län. Vi företräder cirka 70 000 medlemmar i länet. Visste du att Funktionsrätt Stockholms län hade funktionsrättigheter som tema 2020? Vi lanserade begreppet funktionsrättskonsekvensbeskrivning. Det förkortas FKB och ska vara ett verktyg för att säkerställa mänskliga rättigheter för personer med funktionsvariationer. Visste du att vår skrivelse bidrog till att personer med färdtjänsttillstånd vars datum hade gått ut kunde kontakta sin färdtjänsthandläggare och få det förlängt? Visste du att vi uppmärksammade att fler behövde sjukresor under pandemin? Resultatet blev att hälso- och sjukvårdsförvaltningen beslöt att fler skulle få tillgång till sjukresor. Visste du att vår ordförande Annika Hessler blev intervjuad av flera tidningar och radio angående hjälpmedelsfrågan och om hur förslagen påverkade användarna? Resultatet blev att vi hade kontakt med flera politiska partier i den här frågan. Visste du att vi tog upp att det kan vara svårt för många att beställa ett hemtest för covid-19? Resultatet blev att nu finns det alternativa sätt att kunna beställa utan att använda mobilt bank-ID. Visste du att under 2020 så deltog två politiker i samverkansrådet inom kulturnämnden? Syftet var att ha en direkt dialog med politikerna om hur kulturen kan bli tillgänglig för alla. Resultatet blev att politikerna tänker komma åtminstone en gång per år och besöka nämnden.